Okej, vi har en uppgift om en krets där vi ska beräkna lite strömmar. Kretsen ser ut så här. Vi har en likspänningskälla och vi har ett antal motstånd som är ritade så här. Här borta är det märkt att den understa noden i den här kretsen är vår 0 Volt referens, vår ground. Batteriet är angett med en spänning på 25 volt och kallas för U1. Vi har ett motstånd R1 på 100 ohm. Vi har ett motstånd R3 på 22 ohm. Vi har ett motstånd R2 på 270 ohm och vi har ett motstånd R4 på 721,7 ohm. Och frågan är vad det är för strömmar som går i den här kretsen. Och då tittar vi först på noderna i den här kretsen. Det betyder punkter med samma potential. Och de är givna i kretsen på ett lite anmärkningsvärt sätt. Det är nämligen så att nod A sitter här uppe och trots att alternera har samma potential så har författaren av den här uppgiften valt att kalla det här nere för nod D. En separat nod och senare ska vi räkna ut hur mycket ström som går här emellan också. Sen har vi en nod i kretsen som kallas för C och det är faktiskt de här ledningarna. Så alla de där ligger på samma potential och så. Sorry. Och så har vi nod B som är vår 0 volt referens som är alltså allt som är här nere. Här nere har vi 0 volt. Och eftersom vi har ett batteri på 25 volt så vet vi faktiskt att potentialen i både nod A och nod D är också 25 volt. Det vi behöver för att kunna räkna ut allt i den här kretsen är potentialen i noden C. Om vi kallar det där för potentialen i noden C, V-index C, så kan vi se att vi kan ställa upp ekvationer. Till de här ekvationerna så tittar vi på strömmarna och sen använder vi Kirchhoffs strömlag. Den här strömmen betecknas i uppgiften med I6, den här strömmen med I4, den här strömmen med I3 och den här strömmen med I5 samt den här strömmen som går längs den här sladden med I2. Och Kirchhoff säger att om vi tittar på nod C, att laddningar som kommer med I6 och I4 in i noden, de måste lämna noden med strömmen I5. Det betyder 0 är lika med I6 plus I4 laddningar in minus I5 laddningar ut från noden. Så, vad gäller för våra strömmar om vi tittar på ohmslag? Så har vi I6. I6 är strömmen som går från nod A, från 25 volt till VC genom R1. Det är alltså VA minus VC delat på R1 eller 25 volt minus VC genom R1. Vi har strömmen I5. Strömmen I5 går från noden C till 0 volt. VC minus 0 volt delat på R4. Och nollan behöver vi inte skriva, så vi kan skriva att det är VC delat på R4.
Bara för att lista alla strömmar här så tittar vi på I4. I4 här enligt Ohms lag är strömmen som går från D till C genom R3. Det betyder spänningen VD minus VC delat på resistansen R3. Och vi vet att VD var 25 volt, så den här är 25 volt minus VC delat på R3. Och så har vi I3. Och strömmen I3, det är den som kommer från VD eller 25 volt och går till 0 volt genom R2. Det är alltså VD minus 0 volt delat på R2 eller 25 volt delat på R2. För vi vet att det är 25 volt här. I2 kan vi också uttrycka som någonting. I2 är enligt Kirchhoff faktiskt summan av I3 plus I4. Laddningar som kommer här har möjlighet att ta den här vägen eller den där vägen. Och tillsammans är de här två strömmarna lika stora som I2. Så I2 är lika med I3 plus I4. Vad kan vi nu göra? Vi kan ta vår ekvation här uppe och sätta in vad vi har hittat. Så 0 är lika med I6, 25 volt minus VC, delat på R1. Plus I4, 25 volt minus VC genom R3. Minus I5 minus VC genom R4. Vi ser att vi har termer med 25 volt och vi har termer med VC. Och det enda som är okänt i den här ekvationen är VC. Och vi kan alltså skriva att det är 25 volt gånger 1 genom R1 plus 1 genom R3. Minus VC, alla våra VC har ett minustecken. 1 genom R1 plus 1 genom R3 plus 1 genom R4. Och om vi separerar de här två sidorna så står det faktiskt att VC är lika med 25 volt gånger 1 genom R1 plus 1 genom R3 gånger 1 genom 1 genom R1 plus 1 genom R3 plus 1 genom R4. Och det kan vi sätta in och räkna ut. Ett genom R1 är 1 genom 100. Ett genom, nej inte 110, 100 plus 1 genom 22, det är den första parentesen, gånger 25. Delat på 1 genom 100 plus 1 genom 22 plus 1 genom R4, 1 genom 721, 1 genom 721,7. Och då har vi svaret, spänningen VC är 24,39 volt. Det är alltså den spänning som vi skulle mäta om vi mätte med en voltmeter mellan nod B, 0 volt och VC. Och nu kan vi räkna ut alla de här strömmarna som ja, motsvarande kvot. Vi vet att strömmen I5 här, det skulle vara 24,39 volt delat på R4. Låt mig göra det här. 24,39 volt delat på
721,7 ohm och då är det 3,3 8 gånger 10 upp till minus 2, så det är 33,8 milliampere. Minus 24,39 delat på R1 100 ohm. Det är 6,1 gånger 10 till minus 3 eller 6,1 milliampere. 25 minus VC genom R3. 25 minus 24,39 delat på R3. R3 var 22 ohm. Och det är 27,73 milliampere. Och så har vi i 3, den här strömmen, den hade vi kunnat räkna ut från början. Det är 25 volt delat på 270 ohm, 25 på 270 och det är 92,6 eller 92,59. Milliampere. Och då kan vi också räkna ut vad I2 är för någonting. Den ström som tar den här vägen enligt den här ekvationen I3 plus I4. Så vi tar 92,59 milliampere plus 27,73 plus 27,73. Och det ger oss en ström på 120,3 milliampere. Som går den här vägen.